Välkomna till ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Idag är vi på en motormässa i Bryssel. Och vi ska titta på en hel del olika bilar från märken vi aldrig hört talas om till mer kända märken och nya modeller. Bland annat ska vi titta på Lotus nya bilar, Polestars nya bilar och mycket mer. Vi ska titta på konceptbilar också från Audi. Så häng med oss här när vi tittar runt på bilmässan. Låt oss börja med Polestar 3. Det är en lyxig helelektrisk prestanda-SUV som kommer i två olika varianter, Long Range och Long Range Performance. Båda versionerna har dubbla elmotorer och är fyrhjulsdrivna. Long Range-varianten börjar på 970 000 kronor, har en effekt på 489 hästar och har en räckvidd på upp till 610 km. Performance-varianten börjar på 1 040 000 kronor, har en effekt på 517 hästar och en räckvidd på upp till 560 km. Batterikapaciteten är hela 111 kWh i båda varianterna och dragvikten är upp till 2,2 ton. Bagageutrymmet är tyvärr inte det största och rymmer 484 liter. Frunken är på 32 liter. Interiören känns minimalistisk och behaglig. Infotainmentskärmen har blivit något större sedan Polestar 2 och är på 14,5 tum. Tack vare ny processorteknik ska även grafiken och responsen vara förbättrad också. Leverans sker i slutet av 2023. Lotus hade med sig två bilar, Hyper-SUVen Eletre och sportbilen Emira. Och det finns anledning till att man kallar bilen för en Hyper-SUV. Toppversionen Eletre R har en effekt på hela 905 hästkrafter, gör 0-100 på 2,95 sekunder men lyckas ändå ha en räckvidd på upp till 500 km. Priset är därefter och börjar på drygt 1,7 miljoner kronor. Grundversionen Eletre är inte så dålig heller då den har 603 hästar och en räckvidd på upp till 600 km. Priset är också rimligare och börjar på drygt 1,1 miljoner. Bilen har dubbla elmotorer, ett batteripaket på 112 kWh och 800 volts laddning. Bagageutrymmet är generöst och rymmer 688 liter plus 48 liter i franken. Dragvikten är upp till 2250 kg. Interiören känns påkostad men samtidigt minimalistisk och något åt det sportigare hållet. Första leveranserna kommer ske redan till sommaren. Den kompakta sportbilen Emira visade sig vara ett stycke konst som imponerade från alla perspektiv. Nästan lika imponerande är det låga priset som sägs börja på drygt 750 000 kronor och den låga vikten på 1,4 ton. Första utgåvan kommer med en mittmonterad 3,5 liters V6. En klassisk sportbil med andra ord, som även sägs vara den sista modellen från Lotus med förbränningsmotor. Audi hade med sig nästan hela sitt modellutbud, men det var konceptbilarna vi fastnade för. A6 e-tron i Avant-utförande såg vi redan på e-car Expo förra året, men den här gången hade man med sig A6 i sedanvariant. Räckvidden ska vara på mer än 70 mil och bilen ska börja produceras 2024. Audi Skysphere Concept var ännu mer futuristisk och föreställer en tvådörrars eldriven cabriolet. Bilen ska ha en elmotor monterad på bakaxeln som levererar drygt 630 hästar. Interiören har designats ut efter att bilen får autonom körning på nivå 4, vilket innebär att ratten och pedalerna kan fällas in. Den ikoniska SUVen Ford Bronco som länge skulle enbart säljas i Nordamerika kommer nu till Europa och Sverige. Det här var Europapremiären för bilen. Bronco är en tuff terrängbil som konkurrerar med bilar som Jeep Wrangler och Land Rover Defender. Två motoralternativ ska finnas tillgängliga. En EcoBoost 4-cylindrig motor på 274 hästar och en V6 på 314 hästar. Bilen går självklart att få med lågväxel och vaddjupet är imponerande 85 cm. Vi väntar med spänning på officiella svenska priser, även om vissa återförsäljare redan tagit hem bilar som redan nu finns till försäljning i Sverige. Under mässans första dag korades även årets bil. Majoriteten av de nominerade bilarna var kompakta SUVar. Vann gjorde den kompakta el-SUVen Jeep Avenger. På andra plats kom den helelektriska folkabussen ID Buzz och hade det varit upp till den svenska juryn så hade den bilen vunnit. Vinnaren Jeep Avenger är Jeeps första elbil och till skillnad från många andra modeller från märket är den endast framhjulsdriven. Bilen har ett batteri på 54 kWh vilket resulterar i en räckvidd på 400 km. Bilen ska komma till Sverige i början av 2023.
Hyundai hade med sig Ioniq 6, en strömlinjeformad skapelse som verkar ha hämtat viss designinspiration från Saab och kanske Porsche. 2 batteripaket finns att välja mellan, 53 kWh eller 77,4 kWh. Snabbladdning är möjlig med upp till 350 kW. Räckvidden är som mest 614 km. I Skodas monter fastnade vi för den 7-sitsiga konceptbilen Skoda Vision 7S. Bilen ska ha en räckvidd på 60 mil och bygger på Volkswagens MEB-plattform. Batteriet ska vara på 89 kWh och laddhastigheten ska vara 200 kW. Vi hoppas att de bakhängda bakdörrarna även kommer med i produktionsbilen när det är dags 2026. Europas första helelektriska pickup presenterades av Maxus och heter ET90. Batteriet är på 88,5 kWh, men räckvidden är dessvärre enbart 330 km. Det svenska grundpriset ex-moms för bilen är 579 000 kronor. Alpin hade med sig konceptbilen Alpenglow som ska visa vägen för märkets hållbara framtid, i det här fallet med en vätgasmotor. Hyperbilen Nevera visades i Rimax monter. Prestandasiffrorna är ofattbara, eller vad sägs om 1914 hästkrafter, 2360 Nm och 0-100 på 1,97 sekunder. Veyrons efterträdare Chiron visades i Bugattis monter, mer specifikt i sportutförande. Motorn är densamma som en vanlig Chiron, det vill säga ett 16-cylindrigt monster med 4 turbos som har en effekt på 1480 hästkrafter. Skillnaden mellan versionerna ligger främst i den högre andelen kolfiber i chassit för sportversionen. Intressant nog är det nästan 7 år sedan Chiron visades för första gången. Trenden med sportbilar som görs terrängkompatibla syntes även på mässan. I det här fallet i form av en Lamborghini Huracan Sterato. Sterato-utförandet ger bland annat en drygt 4 cm högre markfrigång, skyddsplåt under bilen, kolfiber runt hjulhusen och mycket mer. Även BMW hade med sig nästan hela modellutbudet. Vi fastnade för 2 prestandabilar. XM ska vara BMWs mest kraftfulla M-bil någonsin. Kontroversiellt nog i SUV-format. Under huven sitter en V8 laddhybrid som levererar 653 hästar. Priset i Sverige börjar på drygt 1,8 miljoner. Den andra bilen, 3 liters CSL, är en hyllning till versionen som visades på 1970-talet och ett 50-årsfirande av BMW M. Under huven sitter den kraftfullaste varianten av BMWs 6-cylindriga motor som har en effekt på 560 hästkrafter. Den höga effekten kombinerat med en lättviktskonstruktion leder till ett vikt till effektförhållande på 2,9. Endast 50 bilar kommer att tillverkas. BMW köpte upp specialtillverkaren Alpina under 2022 och under mässan kunde man se 2 bilar från Alpina. Hos Nissan hittade vi Nissan Ariya Single Seater Concept. Konceptbilen ska visa hur Nissans nya helelektriska drivlina även kan användas i en ensitsig sportbil. Längst fram i Alfa Romeos monter stod Tonale, en kompakt hybrid-SUV och märket första nya modell på 6 år. Tonale är märkets första steg i elektrifieringsstrategin som ska resultera i att alla märkets bilar ska vara helelektriska 2027. Alfa hade även med sig en av märkets kronjuveler, nämligen en 33 Stradale från 1967, en av världens första supersportbilar. Lexus hade med sig RZ450e, en fyrhjulsdriven elbil som bygger på samma grund som Toyota BZ4X. Med en elmotor på vardera axel fås en effekt på 313 hästkrafter. Batteripaketet är på 71,4 kWh. Interiören kändes modern, där speciellt ratten känns igen från ett annat elbilsmärke.
För kombiälskare så var det kul att Volkswagens koncept ID Space Vision var just en kombibil, eller en helelektrisk Passat om man så skulle vilja. Bilen ska lanseras 2023. Hos Honda kunde man se sjätte generationen av Civic Type R. Den här generationen har en något mindre aggressiv look jämfört med föregångare. Under huven sitter en 2-liters motor med turbo som ger en effekt på 325 hästar. Bilen har en 6-växlad manuell låda och en röd interiör som verkligen står ut. Priset börjar på 619 000 kronor i Sverige. Mazda visade upp hybriden MX-30 REV som bygger på elbilen MX-30. Det speciella är att man med den här modellen återintroducerar den innovativa vankelmotorn som har en roterande kolv istället för en kolv som har en linjär rörelse. BYD hade med sig flera av sina modeller, men vi fastnade för modellen Han som kändes välbyggd och premium. Räckvidden är upp till 662 km. Priset i Sverige börjar på 830 000 kronor. Maserati hade med sig 4 modeller, bland annat sportbilen MC20 samt det senaste tillskottet Grecale som bygger på samma plattform som Alfa Romeo Stelvio. Toppversionen av Grecale heter Trofeo och har en 3 liters V6 med en effekt på drygt 530 hästar. Slutligen har vi ett av flera bilmärken som vi aldrig hört talas om. I det här fallet Ceres som hade med sig den helelektriska SUVen Ceres 5 som i mässan hade Europapremiär.